säsong 2 extra alltid. Som en familjepizza. Som en fet familjepizza med kebab och pommes frites och hamburgare till. För att du kommer vara med. Kolla på det här. Exakt. First of all, alltså vet du vad vi kommer säga, om du känner att du är en sån person som inte pallar så här, gå igenom vad har hänt i veckan och så vidare, för att du bara ska ha koll på läget, för att du ska ha någonting att snacka om med dina vänner, vi ger dig samtalsämne. På 35 minuter så har du allt du behöver. Vi ger dig samtalsämne, om du ska ut på fredag, det är bra. Om du ska ut på fredag till exempel, du ska ut och hänga lite kompisar. Och inte vet hur du ska haffa, då har du liksom något att prata om. Precis, för vi kommer ta upp massa olika ämnen, roliga grejer som sker i världen och så vidare. Och, men även väldigt mycket viktigt. Ja. Så det är så här, fokus på saker som är viktiga för oss och för er. Och tunga gäster.